Här har man varit själv hela morgonen och sen precis när man ska börja prata med kameran så kommer Erik hem. Det gör inget för att kunna ta Fred sen när Fred vaknar. Jag och min familj bor ju just nu på ett litet ställe i liksom delstaten New York. Så det är till och med så att det finns liksom inga så här svenskar i USA-grupper. Det finns inga, det finns knappt några aktiviteter som jag kan göra för mig och Fred. Och jag trodde faktiskt att jag aldrig någonsin skulle börja med YouTube. Ja, livet ändras ju hörni. Och jag har ett stort behov av att prata svenska och dela med mig av vardagliga saker. Erik, min man, får ju höra mig prata dag ut och dag in. Och Fred också, som inte förstår så mycket än. Men Erik är borta ibland och då känner jag att jag bara vill bara prata av mig. Ja, jag har verkligen försökt öva på att försöka uttrycka mig och prata framför en kamera. För det kommer inte jättenaturligt. Man får verkligen öva. Men det är så kul så jag tänkte att jag ska prova på det här nu. Tanken med hela den här YouTube-kanalen, eller liksom med det här, är att ni ska få följa med ett vardagligt liv med mig och min lilla familj. Då är klockan kommen att jag ska gå och väcka Fred. Äntligen. Nu är det sån storm så hela all ström gick i området. Okej, strömmen har gått så det är ingen idé att vi är kvar hemma. Så vi tänkte åka iväg och kolla middag inför kvällen. Det är det som har slagit ut allting. Oh, there's no power. Oh, okay. Thank you. Här är så sjukt. Det finns liksom, ja, men man kan inte gå in och handla ens. Så vi får se om vi kan åka till en restaurang eller någonting. För att vi behöver i alla fall ha mat. Och det är iskallt överallt. Yes, they are. Yeah. Det är så sjukt ändå att det kan hända. Vi har fått tagit in på hotell för att de där träden som jag filmade tidigare idag slog ut elektriciteten i området. Och det blev så otroligt kallt i huset så vi kunde inte vara där. Och det blev ju, det var för kallt för Fred också. Så vi kunde inte vara kvar där. Så nu har precis maten kommit. Vi kunde inte gå till restaurangen som fanns här för att det är VM för damer. Alla de bor här på hotellet. Så vi, ja, restaurangen var reserverad för dem. Så man fick beställa room service. Så det är det jag har gjort. Jag med. Ja. Vad duktig. Det där då. Nu kan han inte alls mycket, men han brukar sova vid 8 vanligtvis. Men jag tror nästan att han kommer somna lite tidigare ikväll. Men vi ska bada och sen så ska vi gå en liten promenad med vagnen. Vi har ju självklart med Freds favoritleksak. Och så har vi Anki här. Nu sitter vi och väntar på vår bil i alla fall och sen så ska vi åka hemåt. Vi käkar inte frukost på hotellet för att
Det är fullt på hotellet. Så vi ska åka hem och käka frukost istället. Det var så mysigt att få komma iväg lite. Och nu är vår bil här också. Det är sjukt, alltså bara över natten så har det snöat så otroligt mycket. Så de håller på att skotta av bilen nu. Det värsta när vi parkerar in bilen. Alltså så här tajt är det och jag ska liksom backa ut här. Och jag älskar inte att köra bil faktiskt. Men det här ska väl funka. Det här klarar vi väl. Så nu har jag precis parkerat och ska in och handla lite. Det är så roligt det här när man får barn. Alltså då är verkligen att handla att typ få egen tid. Så Erik är kvar hemma och städar och jag handlar. Nu så fort jag liksom sätter mig i bilen så vill jag lyssna på jättehög musik. För det är ju någonting jag inte kan göra när jag har Fred bak i bilen. Jag är verkligen inne i min musikera just nu. Alltså jag lyssnar på så bra musik. Och jag är verkligen inne på typ så här, alltså inte country, men nästan lite så här country feeling. Ni vet så här, lite halvlugn musik. Jag tycker det är så mysigt, mycket gitarr, mycket så här, ja men mycket lugnt. Så att, jag vet inte, det typ matchar stället vi är på här just nu också. Speciellt det här vädret, alltså vi ska inte ens prata om vädret. Så har jag typ svårare att koncentrera mig. Så jag sprang runt och försökte leta efter diskmedelstabletter hur länge som helst. Jag blandade ihop det med tvättmaskinstabletter. Det är så roligt när man flyttar till ett nytt land. Alltså det är så mycket så här vardagliga saker som tar så mycket längre tid än vad man tror att lära sig. Ja men bara en sån sak att lära sig en ny matbutik tar ju lite tid. Och speciellt här också, nu handlar det på en väldigt liten matbutik. Men många av de här matbutikerna är väldigt, väldigt stora. Så det tar tid att springa runt på dem. Verkligen fördelen om man är nyfiken av sig som mig att så här, få resa lite och se lite annat. Som jag kanske inte hade valt att resa till själv. För jag hade aldrig besökt det här stället om det inte var för att vi flyttade hit. Så ja, det är lite spännande att det är så mycket som typ skiljer sig. Även om det är relativt små saker. Vi har precis haft en jordbävning här också. Så att ni ser ju vad som trendar på Twitter just nu. Jag kände inget men Erik kände. Han satt i soffan och bara sprang in till mig och bara gud, kände du det där? Jag har faktiskt lite bråttom. Men det är så sjukt att det precis skedde en jordbävning. Och det är faktiskt lite roligt. Eller det är väl inte kul men. Först så åkte ju liksom all elektricitet. Försvann all elektricitet igår som jag filmade. Idag är det jordbävning. Och sen om bara några dagar nu så kommer det vara total solförmörkelse. Vad är det här för naturvlogg? Nu är Erik, jag tänkte säga tyvärr, men jag känner typ inte tyvärr. Men han är hemma och sjuk, vilket är tråkigt för honom. Men han är ändå tillräckligt frisk så han kan ta Fred. Så att det betyder, min kompis Sini är tillbaka från New Jersey. Jag har inte sett henne på jättelänge. Så vi ska ses, dricka kaffe, runt och strosa i de få butikerna som finns här. Så det blir så mysigt. Så ja, får ni hänga på dagen helt enkelt. Come on.
Det var precis det jag pratade om tidigare idag. This is so crazy. Bra app som heter, can you show the app first? Oh yeah. Yucca or something. Yeah. Och den visar liksom vad som är i en ingrediens. Så kolla här nu när hon scannar. Så kan man liksom se att det är, den här var bra, och så kan man se liksom, ja, men vad den innehåller. Så det här är superbra tips om ni vill veta sånt här. Okej, nu är den här alltid slut, men den här är så bra om ni vill prova. Jetlag mask, super super bra. Okej, rean började inte förrän imorgon på Sephora. Vi trodde att den började redan nu. Så att vi kommer nog vänta med de där sakerna, så kan vi gå tillbaka imorgon eller på måndag istället. Så nu ska vi vidare till en av våra favoritbutiker, TJ Maxx, our favorite store. Yeah. To go browsing. I'm excited. Yeah, me too. Avsluta vloggen här, men först ska jag bara visa vad jag handlade på TJ Maxx. Jag vet inte vad TJ Maxx är för någonting, men jag typ tror att det är en outlet, för att det finns ju många välkända märken, men de är väldigt, väldigt nedsatta. Och varför det är så, det kan ju bero på att antingen att det är typ utgångsdatum som är nära, eller att ingen köper deras saker. Och eftersom vi bor på ett sånt här litet ställe så är det verkligen, nej men jag antar att olika sortiment finns på olika ställen. För att olika saker säljer på olika ställen. Så jag hade faktiskt tur. Framförallt tur hade jag att jag hittade de här två produkterna. De här två från Supergoop använde jag, ja, men hela tiden. Och det är faktiskt någonting som jag skulle köpa med mig från USA hem till Sverige. Den här med solskyddsfaktor 30 kostade 100 kronor. Och den här med solskyddsfaktor 50 kostade 120 kronor. Den här nu var solskyddsfaktor 50, var faktiskt en sån här, ser ni, den är liksom tintad. Och sen köpte jag den här från Smashbox. Och sen så köpte jag två till saker. Too Faced concealer. Ja, där. Mina favoritconcealer är den här från Too Faced. Som heter Born This Way. Som är jättebra. Och i färgen Milkshake. Och min favoritfärg som jag brukar använda heter Almond. Den är lite varm i undertonen. Så den passar bättre på mig när jag är brun. Men den här Milkshake vet jag är jätteljus. Precis. Men då är den här perfekt för att lägga om man vill ha lite ljusare effekt. Och det är en, undertonen är lite ljusrosa. Ja, jag tror verkligen att den är bra att typ blanda upp sin vanliga concealer med om man vill vara lite extra ljus under ögonen. Eller om man har mycket röda prickar i ansiktet. Sista produkten som jag köpte var en stretch concealer från Glossier. Jag har faktiskt ingenting från dem. Kostade bara $8. Så det kan hända att den här var lite mörk för mig. Men den blir väl också bra när jag är brun sen. Så det ska bli kul att prova. Och det är så roligt med såna här outlets. Ja, men de har stort utbud. Men det gäller att man typ tittar lite. Och ja, två stycken solskyddsfaktor. En primer, en concealer och en ögonkräm. Det här är BB, mitt första klipp på YouTube. Så ni får jättegärna kommentera om ni tycker jag kan göra något annorlunda. Om musiken ska vara annorlunda eller redigeringen. Eller om jag ska prata om något speciellt. Eller liksom om ljuset var jobbigt eller om ljudet var dåligt. Precis vad som helst. Alltså all konstruktiv kritik mottages gärna. För jag vill ju försöka göra det här nu. Om det är någon mer där ute som ser det här förutom familjen, så kommentera gärna. Är ni familjen får ni stå ut med det materialet jag har att göra med. Ha det så bra, hörni, så hörs vi sen.